Gynge som skjutit 16 mål i år, skyttekung i serien. Hans kedja med Oskar Sten och Robert Rosén visar upp sig direkt för hemmapubliken, som var många denna afton. De fick se AIK ta kommandot i första. Oskar till brodern Viktor, men Johan Holmqvist i Brynäs kasse står för en plock av klass. Brynäs skapade få chanser. Den hetaste när Jesper Ollas fann Joakim Rodin. Inga mål, 0-0 efter första perioden. Blodigt allvar direkt i andra. AIKs tränare Roger Melin träffas av en stenhård puck i skallen. Skallen, Melins viktigaste kroppsdel i utförandet av detta arbete. Coach Melin styr sedan laget till ett ledningsmål. Skottet av McNevin McDonnell är på pucken. 1-0 AIK, 10:35 in i den andra perioden. AIKs Daniel Rudsle drar sen på sin hakningsutvisning. I efterföljande powerplay lyckas Brynäs kvittera. Och det här är de riktigt bra på. Jesper Ollas hittar luckan mellan benen på fast. Helt ostört får han slå in det. AIK får med sekunder kvar spela powerplay. Då skjuter Rastislav Pavlikovski ett till synes harmlöst skott. Det ställer Holmqvist och psykologiskt viktigt för AIK inför tredje. Som börjar med en soloåkning av Daniel Bong. Han gör inte många mål men tycks kliva fram när det som mest gäller. 3-1 AIK. Brynäs fick här jaga, tog timeout. När 3 minuter återplockade Holmqvist, då fick Gynge chansen. Inget mål men väl en assist. 4-1 här, till slut 5-1 i AIK.